We had quite a good start, much better than what we had expected. But then we've been shut entirely because of the curfews. So since we've been shut for the last 4 months, I'm also using this area as a studio space. I just started this last week because I had nothing to do. Genom att flytta in sin ateljé i kaféet kan konstnären och kaféägaren Mujtaba dra ner på kostnaderna. Men det är osäkert om hans företag kommer klara sig. I know already some people have shut down or have moved out of Kashmir already. Mujtaba försöker nu hålla öppet några timmar då och då. Men så länge oroligheterna pågår är kunderna få. As you can see, the main counter is an apple pie. Otherwise, this used to be full of tons of stuff. We have invested into this venture and things get back to normal. But then with people still, dying on the streets, it's not really a very hopeful situation. Sedan motståndet mot det indiska styret eskalerade i somras präglas Kashmir av neddragna jalusier med slagord. Endast frukt- och grönsakshandlare syns till och de ekonomiska förlusterna är enorma. I vanliga fall så är det här området utanför den stora moskén ett myllrande affärsområde. Nu finns här bara militärer. Genom att stänga den stora moskén och placera soldater överallt har indisk militär slagit ner missnöjet. Men separatisterna fortsätter kampen för ett självständigt Kashmir genom att strypa så gott som all ekonomisk verksamhet förutom några timmar i veckan. They have given us a calendar when you had to shut down and when you had to open your markets. And we are obeying their program, whatever they will tell us, and we obey that. We support our leaders. That's why the shops are closed. Tidigare besökte många utlänningar Mujtabas café och det natursköna Kashmir skulle kunna leva gott på turismen. Men båtarna på den berömda Dal Lake saknar gäster och frågan är hur länge befolkningen mäktar med. We talk about occupation giving us a lot of setbacks, but then if you are talking about resistance by just staying indoors, I don't know what kind of results that's going to get.